Tjena allihopa! Totte här. Här sitter jag i sängen och tar lite lugnt. Vad ska ni hitta på idag? Jag har kommit fram till att jag idag ska införa latardagen. Jag bara ska lata mig. Gör det ni med. Det förtjänar ni. Jag ska nog krypa ner i sängen igen. Hej då! Puss, puss! Nu ringer den. Jag brinner inte. Godnatt!